Eller så gör vi bara som vanligt. Yo, what's up everybody? PFM är tillbaks på Pokémonmästarna. Det har blivit dags för spellördag. I dagens avsnitt så tänkte jag att vi skulle spela lite Rayman Legends. Rayman Legends är ett fantastiskt spel. För er som inte har kört det, what are you waiting for, alright? Det är ett fantastiskt spel i alla fall. Och jag jagar efter en platinum-trofé. Jag gjorde en serie på det på min gamla kanal som inte är aktiv på alls längre. Och då var målet att få platinum-trofén. Och jag har fortfarande fått platinum-trofén. Jag har dock inte spelat det typ sen dess. Jag har spelat mycket på Vita dock. Men Rayman är fantastisk som sagt. Och det handlar i alla fall om, som ni ser, vi ska rädda de här tensyrerna på 40 sekunder eller mindre. Men vi måste i alla fall vinna på 40 sekunder. Plus så kommer vi ha ett monster bakom oss. Det här är, det är inte så enkelt, okej? Jag behöver inte förklara så mycket, men mina damer och herrar, det är dags för spellördag. Så pausa videon lite, hämta chips eller hämta godis och bara poppa en god läsk. I med lite is. All right, 40 sekunder som sagt, då trycker vi 1, 2, 3, here we go. Nu gäller det att vara väldigt snabb på spaken här. Och där... Vi börjar med att dö. Skönt. Som ni ser här så kommer då, där kommer monstret. Och då är det så liksom att han gör ju exakt, fan. Han gör ju samma rörelser som jag gör. Som jag hoppar 3 gånger kommer han hoppa 3 gånger. Och det har ju mycket med att göra att du inte ska göra några misstag liksom. Sen kan du finta honom också om du spelar liksom fucking rövhål. Spela smart. Ska vi se om det här kommer gå. Nu slösar vi jävligt mycket tid där. Det var inte så bra va. Det var faktiskt ett spel som man fick till PlayStation Plus om man hade... Röven! Du fick faktiskt det här spelet gratis med PlayStation Plus för några... Jag tror det var inte så länge sedan egentligen, det var några månader sedan bara. Så att det kan skits förbannade. Det är bland det bästa spelet helt klart... Skoja, det här suger. Köp inte det. Det är väldigt mycket spel för pengarna i alla fall. Sen är det ju lite så också att just det här... Hur fan gör man där? Varför funkar det inte? Kan man ska slå dem bara. Det är skitsamma. Det är mycket spel för pengarna. Så, ner. Varför funkar det inte? Tyck! Sen är det kul också om man tycker de är lampa. Kom igen nu för fan. Nu ska vi skärpa oss här. Smack. Bam. Here we go. Here we go, man. Bam. Goodbye. Såja. Såja. Missar vi honom också. Så. Oh my god, dude. Holy god damn. Det gäller att verkligen ta tålamod. Det har inte jag. Så det blir extra kul. Oh, jag fucking stör mig alltså. Nej, det... Det här kommer ta ett tag. Det här kommer ett spelare. Om Rayman var en Pokémon, vilken Pokémon skulle han vara då? Alltså vi kommer inte ens över härifrån. What the fuck, dude? Come on. Sicket jävla slöseri på riktigt alltså. Ja, tack. Wow, det här, alltså jag känner bara så här spontant just nu, det här var en dålig idé. Wow, shit. Det här kommer ta så jävla lång tid. Jag kommer bli så jävla... Aj, flytta dig. Varför? Alltså, man måste vara jävligt tajt på kontrollen, vilket jag inte är just nu för att jag inte har spelat det på länge. Så det här var dumt. Alltså, man kommer ändå in i det relativt snabbt ändå, så det är inte världens största problem. Men ändå något som är störigt, liksom. Oh my god. Right, så. Tänka lite här hur vi ska göra där, för det funkar ju obviously inte att göra så. Nej, vad gör jag? Alltså, vi går... Jag kommer aldrig klara det här. Det jobbiga nu är att jag kan ju inte quitta heller. Det går ju inte, eller det går ju, men liksom... Ja, men jag är ju så, när jag börjar på någonting så ska jag fan avsluta det när det kommer till spel, alltså, för fan. Nej. Det var jävligt skönt med en checkpoint, kan jag säga. Rayman bara, checkpoint, vad är det? Det gäller ju typ att finta honom på något jävla sätt där. Så. Så ja. Wow! Vilket hopp!
Wow! God damn, you're so good at this game, P5. It's looking real good, you know what I'm saying? That jump was fucking perfect! Yeah, you killed that shit! Så. Känns som det gick lite fortare på riktigt. Okej. Okay. Nej, jag vill bara såhär. Så ja. Så. Nej, det här kommer inte gå. Tyvärr. Oh my god, dude. My god. Det... Alltså, vi är klara i det, men alltså... De där 3 sekunderna, alltså, på riktigt. Fuck! Ja, vi testar igen. Vi måste ha det, alltså på riktigt. Vi måste ha det. Hur många länge har vi spelat in? 10 minuter har vi spelat in. Herregud. Åh! Oh. Jag ska klara det här. De såg det sista. Dö. Jump! Fucking röv. Jag är så jävla koncentrerad nu. Smäck. God damn. Så, kom igen. Herregud. Så. Smack. Smack. Ut. Snabbt som fan. Kom igen nu. Nu kommer det här gå. Varför gjorde jag så? Ha? Rövhål, din jävla... Nej. Ja, dö, det är inte ens lönt, mannen. Oh my god, jag fuckar upp det så jävla grovt nu. Alltså, jag pallar inte. Jag blir fucking lack. Alltså, på riktigt. Jag är fan bara arg, typ. Men vad fan var det? What the fuck? Waste of time. Alltså, seriöst. På riktigt, alltså. Fucking röd. Men slösa tid! Gör det! I don't give up! 3, 2, 1, go! Happy hour! Yay! Everything is awesome! Hatar detta spelet mer än någon... Alltså, det är ett jävla bra spel, men jag hatar det just nu, okej? Okay? Så jävla... Alltså, det är inte... Jag fattar inte, varför har jag så problem där på riktigt? Hur har jag problem i fucking början, alltså? Vad gjorde jag förut? Jag kommer inte ihåg. Fuck! Vad störigt. Det kändes liksom så att, men nu har vi det typ. Och sen nu bara, nej. Nope. You did not. But thank you, dude. I appreciate that. A lot, Mr. Potter. I will do it. Skynda dig, Rayman! Jävla ollon, alltså. Fuck's sake, dude. This is unbelievable. You know what I'm saying? Skynda dig! Vi har inte hela dagen på oss. Nu är det liksom 10 sekunder här. Nej, slösa med tid. Fuck this shit. Going on and suck my dick. Nej, det går inte. Jag vet inte vad, alltså. Jag pallar så, alltså jag blir, jag, oh my god, dude. Herregud, alltså på riktigt, jag får fucking anfall, alltså på riktigt. The fuck är detta? Varför går det inte för? Helt jävla stört. Åh, slösa fucking tid, gör det! God, oh man! Okej, inga jävla misstag nu, inte ett jävla fucking misstag. Vad ska jag göra då? Varför fucking går det inte för? Jag vet inte varför jag har problem med det simpla jävla... Titta, jag kan inte... Alltså jag är för arg. Jag kommer inte klara av det här. På riktigt alltså. Kul. Vi har spelat in i fucking 17 motherfucking... Nej, skojar. 18 motherfucking minuter nu. Åh! Vi har spelat in i över 18 minuter. And I'm still fucking here. Jag skojar inte... Jag kommer döda någon, alltså. Oh my god, dude. Come on! Jag orkar inte det här, alltså. Så jävla jobbigt. Alltså... Fucking kuk! Så ser vi till här. Titta! Go. Nej. Så nej. Jag vet inte vad det är. Det går inte. Visst, vi har förbättrat vår team, men fuck sake, dude.
Fem gånger till, annars fucking skiter i det på riktigt. För jag har spelat in för länge och det är bara en bana. Wow, det är verkligen liksom alltså minsta lilla misstag och du är fucked. Så för tid. Oh my god, kom igen, go! Ja, men det är inte sant ju! Det är inte sant! Oh my god, nej! Det är inte sant, dude! Why? Fyra gånger till. Alltså på riktigt, what the fuck dude, that is unbelievable. Fan alltså, wow, shit. Fett irriterande kan jag säga det alltså. Hej. Oh my god dude. Don't fuck it up this time either dude. If you do. Men vad fan. Oh jag fucking. Jag vet inte vad det är som händer. Men det här funkar fan inte på riktigt alltså. No joke my friend. God damn. Waste of time. That's what this game is. That was a waste of time. A lot of waste of time here. Yes. All right. Go. Yes. Wow! Nej, vad gör jag? Nej! Åh, tack gode gud, jag trodde fucking vi förlorade. Holy shit, dude. Åh, goddamn. Tack! Wow. Mina damer och herrar, det här var den jobbigaste banan jag varit med om på väldigt länge. Jag blev lite arg, men det är lugnt. I'm happy now, eh? Herregud, det här var... Shit, alltså det här var sjukt bra. Men, mina damer här, vi klarade den. Vi gav inte upp. Ge inte du upp heller. Du kommer klara allt om du bara vill. Vill ni se mer Rayman? Det hoppas jag inte. Men om ni vill, kommentera det. Och vill ni se något annat spel så är det bara kommentera det där nere helt enkelt. Så får vi se om vi kan lösa det helt enkelt. Hoppas att ni tyckte om den här episoden. Jag höll på att dö kan jag säga det. Fan, alltså. Och sen värmen på det. Alltså jag blir så... Ja, jag blir arg. Puss på dig. Älskar dig. P5 is out. Peace. Fuck this game.